Tjaba, tjena, hallå och välkomna ska du vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän. Nu sitter vi på sjukhuset. Jag är sjuk. Får sitta här. Ja. Jag får sitta här med den här. Det är ett väldigt stort rum. Hej mamma. Ja, soffa och tv. Ja, så har du tagit bort Scooby-Doo. Scooby-Scooby-Doo, what are you? Du. Scooby-Scooby-Doo. Varför och där... är det här budget då? Ska du berätta det? Oj. Jag har ju sagt det. Jag är sjuk. Ja, men vad var det? Hur många grader hade du förut? Just det. Jag har haft över... Ja. Över 40... Nej, 42 grader har jag haft. Och ont i huvudet. Vi får se om det är dengue-feber, va? Ja, de tror virus. Eller dengue-feber. Ja. Men du har fått någonting som gör dig väldigt pigg, va? Där är badrummet. Och denna gör så jag blir aspigg. Mycket är klockan, mamma? Klockan är kvart över sju. Alltså här i Bali. Ja, det är bläcksvart där ute. Ja. Så nu sitter vi här på sjukhuset. Jag ska sova snart. Jag tog bort kudden för jag laddar. Här har jag då. Här får välja om jag ska. Oj. Nej. Aha, oj. Oj, nu är det bättre. Okej, då sitter jag här. Ska sova snart. Va? Vad då? Åh, surfing. Brasilien mot Frankrike. Surfing. Ja, jag går i surfing. Kanske ni har hört i ett annat avsnitt.